Calgary. Och vi är på skolan nu. Och eftersom jag visar runt Filip här på skolan så tänkte jag att jag kunde lika gärna vlogga lite också. För jag har inte visat någon vlogg hur skolan ser ut. Så här har jag en av mina lektioner. Där inne så har jag min kreativitetsklass. Nu kommer vi inte in där men här är liksom dramakurserna är här i det här huset. Jag har också gött att det typ inte är någon här idag för att vi har ju lov. Så det gör ingenting att man filmar. Här inne i det här klassrummet så har jag min scenografikurs. Det är inte så roligt att titta på klassrum kanske. Men det ser lite så här high school ut. Tycker du inte det? Jo. Nu så är vi i mathallen, food courten. Det är liksom massa olika restauranger. Det är hamburgare, det är liksom asiatiskt, det är kaffe, det är liksom tacos, allt möjligt, koreansk barbecue. Ja, så här kan man liksom handla om man inte har med sig mat, men det finns också mikro så man kan värma sin mat. Här har vi ett apotek och här har vi som en liten matbutik. Här under food courten så är det som en liten typ nästan köpcentrum. Här finns det liksom en glasögonbutik, en optiker, Subway. Och här borta så finns det lite andra butiker. Här har de Starbucks. Och sen så är det, här är skolans merch shop. Där kan man köpa liksom tröjor, kläder. Så här är det liksom massa merch. Och det känns som att typ alla som går här har någon typ av merch. Har vi till såna här gåbandsdeskar. Så man kan träna samtidigt som man pluggar. Här har vi skolans fitnesscenter. Och då har vi gymmet här. Jag vill inte filma in i gymmet men gym, och sen har vi squashbanor här. Och här är the outdoor center. Här kan man dels klättra, för det finns en klättervägg här. Där inne. Och sen så kan man också hyra allting. Typ du kan hyra skridskor, tält, sovsäck, skidor, cykel. Allting som har utomhusaktivitet att göra kan du hyra här. Jag har till exempel hyrt vandringsstavar här och jag kommer behöva hyra skidor. På skidorna? Ser du där att det hänger lite olika skidor till exempel? Kayla, first class. Degree of Bachelor of Arts Honors in Political Science. Och här inne har jag mitt sista klassrum. Det här är businessskolan som heter Haskane. Ja, det är där inne jag har min sustainability class. Så nu har ni sett hela skolan. I alla fall de delarna där jag hänger. Tyckte det var bra skola? Ja. Idag är det andra dagen i Calgary. Och vi ska åka in till stan idag för att titta. Och grejen är att jag har knappt varit inne i stan själv, så att det är lika mycket nytt för mig som det är för han. Men det finns inte jättemycket att se. Tyvärr. Men vi ska se det som finns att se. Jag har med en sån här root beer. Det smakar som 5,56. Jag tycker det smakar som jänkartuggummi. Ja, jag ska näga det med. Inte gott. Kolla molnen. Det ser jättekonstigt ut. Här har vi Calgary. Skylinen. Ja, det är ändå en ganska stor stad. Men det här är liksom downtown. Vi bor ju liksom, jag vet inte om man ser ens. Jag tror jag vet vad det här är. Att det är öppet här. Det är en Chinook. Det är att det kommer varma vindar från bergen, The Rockies här borta.
Hit ska vi imorgon till bergen. The Rocky Mountains. Här hittade vi curling. Sen cool hundpark och så. Men fire hydrant och skatepark. Pixel Park. Först 1 till 3, jag vann. Men det var jämnt, det var 2-2 sen jag vann på sista. Ja, den ena matchen var, alltså vad skilde det? 3 millimeter. Ja. Så det var jättejämnt. Här är Calgary Tower. Men vi kommer inte åka upp där. Det känns onödigt. Har man sett ett så har man sett alla. Ja. Nu är det lunch och jag beställde sushi, men det var fan de minsta bitarna jag har sett i hela mitt liv. Men som tur var så har jag i alla fall misosoppa också. Filip köpte munka till lunch. Ja. Här är min soppa. Okej, vi tänkte ha en liten skivhål. Så den här skivan köpte jag, för jag gillar Bruno Mars, jag gillar låtarna på den här. Jag gillar speciellt den Versace on the Floor. Det är en av mina favoritlåtar allmänt och min favoritlåt med honom. Jag ställer den här på sidan. Och sen jag köpte Lady Gaga The Fame. För här kan jag alla låtarna som är på den här. Jag är jätteglad vi kunde hitta den. Och Filip köpte Tupac, All Eyes on Me. Och det är många låtar. De allra flesta av mina favorit-Tupac-låtar. Så jag tycker det är bra. Och Slutligen. sist men inte minst 50 Cent. The best of 50 Cent. Det är också många av mina favoritlåtar med honom. Ja. Bara några som fattas. Så jag tycker det är bra. Och det var bra mycket billigare än i Sverige. Till Kanadas största vinylskivebutik. Råkade vi handla på. Och kul nog är att området vi heter Inglewood. Som Tupac ofta sjunger om. Fast i LA då. Men samma namn. Nu är vi på Ranchmans och vi ska ha en line dance lektion. You're all super excited for the line dance. Yeah. Heel, toe, heel. Exactly, boy. Hey, dribble, right, left, right, and rock. And roll, take it back. Then take it right, take it left, rock it right, behind your cross. Left, behind your cross. Footer, dribble snap, left and swivel. Noser, and again, steps, okay? Back, forward, roll. Nu är vi i Banff och butiken har inte riktigt öppnat. Jo, några har öppnat den. Några har öppnat, men jag. Det är lite halt också för det är lite frostigt. Det är ju ganska mycket halt. Men Det är inte vana än. vi ska gå lite i butiker och sen så ska vi äta beaver tail.
Det här är sådana här glasögon, så när man kollar genom dem och så kollar man på ljus, se om det går igenom den här. Det är en stark lampa. Här ser ni hela julgranen full med renar nu. Ja, där på den starka lampan ser ni till exempel. Det är ganska häftigt, kolla det är massa. Kolla vad fint. Nu ska vi köpa en beaver tail. Det är väldigt gott. Filip tog en hälften banan och choklad och hälften Oreo och vad var det, kokos? Vit choklad. Och jag tog en hel sån Bananarama. Gott. Nu är vi framme vid Emerald Lake Lodge. Här vi ska bo en natt. Jag ska visa runt här lite sen, men det lilla vi har sett ser väldigt vackert ut. Och här är våran stuga. Här har vi vårat rum. En liten eldstad där. Sängen. Toalett. Jättemysigt. Och här har vi en liten balkong man kan gå ut på. Och ser ni på den här utsikten. Nu är det lite träd i vägen här, men jag ska kolla. Vi ska gå ner där nere sen. Wow. Nu ska vi spela biljard. Och det här är tydligen Kanadas näst största biljardbord. Och det ska ändå sägas att det är väldigt stort. Jag vet inte om det syns ordentligt, men det är mycket större än ett vanligt. Varför vet vi inte, men det är väl nice. Nu blir det lite jacuzzi. Så mysigt. Nu snöar det. Vi kan ta om den. Nu snöar också. Härligt. Nu snöar det. Söt. Som nu. Nu har vi checkat ut, vi har ätit frukost, vi har packat, checkat ut och nu så ska vi vandra
runt Emerald Lake. Och sen så ska vi vandra en annan till några vattenfall som heter Hamilton Falls. Vad tycker du? Här är det avalanche risk från november till juni. Men just nu känns det lugnt. Nu har vi gått runt sjön och nu sitter vi här i de här stolarna och har lite mellanmål, Cliff Bars att dricka. Nu är vi framme vid Hamilton Falls. Ganska jobbigt. Ja, det var mycket uppför. Ja, det är ett vattenfall. Ett finare. Jag har också ett fulare. Ja. Nu är vi nere från fallen. Vi träffade en som jobbade på vägen när vi gick ner. Och rekommenderade att vi skulle gå här vid. Det var jättefint. Till. Nu är det dags för Filip att åka till flygplatsen och åka hem. Här är våran hyrbil för övrigt som vi ska lämna tillbaka nu till flygplatsen. Den har varit jättebra. Väldigt stor men ändå funkat bra. Och nu ska Filip åka hem. Han har varit där i en vecka. Så tråkigt. Inte tråkigt att han varit här utan han ska åka hem. Nu är han på flygplatsen och ska åka. Efter Checkat in. Ja, får inte ha med hårspray eller deodorant. Inte ens incheckat bagage. Och han har på sig en extra tröja. För att vikten blev precis som den skulle. Så nu åker hem. Vi har haft en jättebra vecka. Ja. Nu ska han åka hem i typ Många timmar. Dygn kanske. Ja. Ja. Tills han är mycket. hemma i Jönköping. Ja. Tack för den här vloggen. Vi har haft det jättebra. Hoppas ni har tyckt det var kul att följa. Hej då vloggen! Hej då!